Den här kvällen är till för att hylla näringslivet helt och hållet. För att inspirera varandra och faktiskt applådera varandra åt saker som vi har gjort bra under året. Och som vi hoppas att andra ska ta efter och göra lika bra nästa år. Det är över 500 gäster. Det är första gången vi är så många överhuvudtaget någonsin. Och det är jätteroligt. Vi är här i stora hallen i Sparbankshallen. Vi har Triple Touch med oss. Vi har Gladys Del Pilar som kommer med en liten överraskning. Och sen så avslutar vi det hela med pianobar och ett himla ös förhoppningsvis efter klockan 23. När vi har korat alla våra härliga pristagare. Folkets jubel! Det är viktigt att vi har flera företagare i Sverige och en sån här gala tror jag kan bidra till att skapa en vilja att starta företag hos många människor som inte är företagare. Ja, här njuter jag av att vara med och visa uppskattning för alla de företagare som finns i Varberg och som har gjort ett bra jobb under det senaste året och speciellt premiera de som har lyckats extra bra. Fastighetsägare år 2011 är Lasse Diving. Det är det Torellska huset, alltså där Gästis ligger. Det har ju en gång varit så att Engelska parken har tillhört Torellska huset. Och nu ska vi gemensamt jobba för att det återigen ska bli så. Och samtidigt ska vi passa på att byta namn till Leninparken. Och en 25 meter hög staty på gång så vi tänkte placera den så sätter Varberg på kartan rejält i framtiden. Tack så hemskt mycket. Jag tycker det är kul i alla fall med de här fastigheterna som jag har. Jag är väldigt stolt över dem, både huset på Slottsgatan och Gästishuset. Det är roliga gamla hus. En bekräftelse på att man har lyckats. Jag har på med det här i många år och startade när jag var ung och nu är jag i medelålder så det känns bra. Näringslivet totalt har fått ett rejält uppsväng. Jag är ju inte från Varberg, från Göteborg och då när jag flyttade hit för 30 år sedan drygt så uppfattade jag mig som en stad där det inte fanns så mycket småföretag men det har utvecklats jättemycket. Och jag tror både politiker och näringsliv har gjort en gemensam sak och utvecklat det på ett positivt sätt. Jeanette och Christian Karlsson och Öströ Fårfarm. Jag förstår att jag skulle ha förberett lite mer för det här, men det är ju så på det. Och det är klart, när det tittar ut och vi är här så det är verkligen inte lika många skallar här som hemma. Marka Wahlberg gratulerar årets näringslivsprofil 2011. Och det är Per Hallberg på VD Hörlins lackering. Stefan Holm har en jätteenkel grej. Han ska hoppa. När han hade sin karriär så skulle han hoppa högst några gånger om året. För våran del som jobbar i fordonsbranschen räcker det med att göra det varje dag. Lite bättre varje dag. Det var ju den vi skulle ha kört. Vi hamnade in på klubb där alls nyss. Vi bara kände för den låten. Det är den här som gäller. Grattis! Och vinnaren utav EMC:s miljö- och energipris 2011 är Timberbridge. Det är hedervärt för vårt företag att få det här priset. Och vi jobbar med ett bra koncept som vi tror ska ge både lönsamhet och bra vara bra för miljön med transporter som är miljövänliga och och
hedrande att gå upp och på scen efter de starka företagsprofiler som är i Varberg. Men visst, det är ju jättekul. Framförallt tror jag väl att vi har lyckats få bra gehör på marknaden där vi har haft globala företag som egentligen väldigt tidigt hoppade på vår affärsidé och vår produkt. Årets marknadsförare 2011, Davids Radio och TV. Välkomna fram! Vi gör ju så gott vi kan i vår vardag och det är ett ekorrhjul som snurrar fort och vi försöker sticka ut i bruset och gör det fullt ut och det ska alla mina 22 medarbetare ha i loge för att det på något sätt är det lite belöning för alla de timmarna och slit vi har lagt ner på de här 2 åren ungefär som resan har varit, så det känns jättekul verkligen. Mina damer och herrar, årets företagare var 2011. En stor applåd för årets företagare, Högrid Lantefond och Gert Göransson. Lite stolt över att detta kunde ske. Vi jobbar ju bara på. Jag tror att de tror att han kan gå hur långt som helst. Jag tycker det är en helt underbar stämning för det första. Jag känner bara inspiration verkligen. Alltså det är så många härliga företagare här. Så att inspiration tar jag verkligen med mig härifrån. Men jag märker att man har snäppat upp ambitionerna på den här galan varje år och det håller riktigt, riktigt hög klass. Jag är jättenöjd. Ja, jag kommer ju sova jättegott i natt. 550 personer. Vi har överträffat förra årets mål. Och det känns ju skönt att det kommer så mycket företagare som vill komma hit och hylla företagandet i Varberg. Det känns skönt. Framförallt känns det så roligt att det är så mycket pristagare som de blir lite förvånade och de blir väldigt rörda. Jag tycker det är så härligt att se. Och de är ju duktiga så de borde inte bli förvånade när de får priser, men det blir de och det är jättehärligt att se. Nej, nu ska vi fira detta och sen tror jag vi ska åka hem och bada i poolen. Och bada i poolen, ja. Stort grattis, tack så mycket. Vi ses